All right. För att förklara här nu. Sverige vita, Finland blåa, eller hur? Yes. Det stämmer, ja. Och då börjar vi, tänker då. Ja, nu har de satt igång. Och Rodrigo som försöker spela på djupet direkt. Oj, oj, ja. Oj, det går ner. Ja. Åh, 1-0 omedelbart. 1-0 till Sverige direkt. Typiskt Rodrigo mål. Raka vägen till mål bara. Höga djupledare. Det måste kännas lite. Iskallt avslut. Ja, det börjar bra, helt enkelt. För att förtydliga en gång till, det är alltså 2 gånger 6 minuter. Ingen förlängning och vi går direkt till straffar ifall det är oavgjort. Oj, fin dribbling där emot straffområdet. Oj. Bra nära. Då hade han lite flytt, Finland. Han gick nästan rakt igenom 2 backar, men... Ja. Defensiven är viktigt, verkar som. Ja, det gäller att läsa motspelaren innan han vet själv vad han ska göra. Oh! Rodrigo, Sverige fortfarande kontroll här. Emot. Mm. Finland bryter. Ja, nästan där. Nu ska vi se vad som händer. Upp på vänsterkanten. Han går in. Han kan få ett. Ja. Vi hör honom från Finland. 1-0 till Sverige än så länge. Och direkt ut till Rodrigo. Ska vi se om det blir kontringsläge för Rodrigo. Ja, frispark. Igen, många finska försvarare där. Det kan bli svårt. Ja, det ser ut som Finland spelar lite mer defensivt än vad Rodrigo gör. Ja, det ser ut som det. Och nu är det läge här för Finland. Se vad som händer. Aj, aj, aj. Det blir mål. Det är 1-1. 1-1. Finland, Sverige. Det såg lite lätt ut, måste jag säga. Ja, det såg det lite billigt ut, men det gick väldigt fort också, så det är svårt att göra något åt ibland. Ja. Oh. Illa fällning. Och gult kort för en av de... Jag vill säga en av de finska spelarna, men egentligen så är det inte det i spelet. Det känns jävla konstigt att säga. Ja. Men vi får kalla dem finska spelare. Eftersom det är Real Madrid mot Real Madrid så kan vi lika gärna säga att det är Finland och Sverige. Det spelar liksom en större roll. Absolut. Se om Radu kommer till inlägg. Kommer ner i kanten. Oj, Nick. Ja, det är Nick i mål igen. Ja, det är bra. Det är bra. 2-1, Sverige, Finland. Perfekt inlägg där, bara nicka in. Väldigt snyggt, väldigt snyggt. Hur stor kontroll har man över målvakterna i FIFA? Ingen alls egentligen. Ingen alls? Du kan ta ut han med en knapp, men det är... Ja. Annars styr du bara ut spelarna själv. Ja, jag är lite jättenyfiken på det här 11-spelarsläget som FIFA 11 har. Har du kört det någon gång? Nej, jag har inte testat det själv faktiskt. Så... Det verkar som en skitcool idé. Men... Det verkar kul faktiskt. Ja. Tryck han nu från Finland på det svenska målet. Finland har spelat lite mer sansat, försöker bolla runt på mitten och leta efter luckor. Men Rodde försvarar bra. Ja, än en gång här. Frispark för Sverige och Rodrigo. 2-1 än så länge. Dryga halva försprån. Och nej, ja, utanför så vill jag inte alls nöjd med det där. Jag vill bara raka in den där. Det är nerverna som spökar kanske. Finland är med farligt läge. Ja, Rodrigo bryter upp. Finland har letat efter de här insticken och väggspelen, men... Så länge Rodde håller sig kall så ska det inte vara några problem. Nej, lite dålig passning där. Ja, bryter i mitten. Det har varit väldigt fram och tillbaka hittills. Ja, det är... Båda spelarna försöker anfalla, så det är kul. Oj, fartläge igen. Och det går upp och in.
Och ja, där sitter det blir tre. Där satt den. Väldigt, nej, väldigt snyggt. Eller? Nej, det var godkänt. Klart godkänt. Okay. Bra jobbat. Vi ser ifall Finland kan komma igen här lite grann. Fartläge, väldigt snyggt brytat in utanför stadsorden. Det ser ut som att Rodde har väldigt bra koll på Finland just nu. Vad måste Finland göra för att komma tillbaka in i matchen? Ja, det är svårt att säga mot en spelare som Rodde, men det ser ut som att han har inte riktigt kontroll på Roddes kontringar. Rodde kommer igenom gång på gång tycker jag, så att om det fortsätter så här så ser det inte bra ut för Finland. Absolut, absolut. Nu är det farlig frispark också. Nu här ska jag sitta. Det här ska bli intressant, ja. Nu får vi se här. Så, ja. Ja, där har vi den. 4-1. Väldigt, väldigt snyggt. Perfekt frispark i krysset. Omöjligt för Mark att göra någonting åt. Kan inte undgå att känns lite planerat när han dribblade och dribblade, dribblade. Blev fälld, fick frispark där och sen satte den. Ja, han vet när han ska lägga sig. Så är det. Det är förstås också en oerhört stor fördel för FIFA 11 över riktig fotboll. Det är mycket mindre filmning. Ja. Så länge inte Ronaldo har bollen så. Oh, snap. Och igen, friläge. Aj, aj, aj. Oj, oj, oj. Oh. Ja, nu känns det som att Finland har tappat kontrollen helt. Rodde kom igen en gång på gång. Ja, det är svårt. Det börjar bli riktig Hawaii-fotboll, men... Ja, sen, oh. Men Finland kommer sällan igenom sista man i Roddes försvar. Inte Ronaldo. Inkast för Finland. Blir kontrat. Nu ska vi se, där kan vi spända. Här ska vara mål. Nej, utanför. Där ska den sitta. Där ska den sitta. Publiken är arg. Vill ha flera mål. Tycker vi kan vara ganska nöjda än så länge i alla fall. Absolut, tre målsledning vet du det. Och precis när vi kommer upp till halvlek, det är inte alls illa pinkat. Rodde försöker på djupet igen. Åh, kunde ha kontrat där. Eller kunde ha bryta passen rätt sagt. Men Finland ser lite nervös ut nu faktiskt. Han känner pressen tror jag. Åh, snyggt spel. Blir den sista mål igen? Aj. Nej. Åh, nära. Det var halvtid alldeles strax. Åh, sista skott mot målet. Kan vi sista skottet för halvleken? Nej, kanske inte. Ja, åh. Aj. Ja, det blir det. Finlanda som slarvar rejält. Det är bara att sätta dit den. I tilläggstid blir det 5-1 för Sverige i första halvlek. Offside. Och då bör halvleken vara slut. Bör vara slut. Där, första halvlek. Sverige-Finland 5-1 i den digitala landskampen hittills. En halvlek kvar, vi kör 2 gånger 6 minuter. Oavgjort efter full tid så går vi direkt till straffar. Det blir ingen förlängning. Och vi går direkt in till andra halvlek. Ja, ser ju själva statistiken. Det känns som att det är en väldigt betryggande ledning. Och det känns väldigt välförtjänt.